Hej! Alla älskar inte kärnkraft. Jag älskar inte kärnkraft heller. Men när vi använder kärnkraft i Sverige eller i Europa så måste den vara säker. Efter tragedin i Japan så har vi diskuterat, ministerrådet har föreslagit säkerhetstester, stresstester. Det är ganska vekt och kommissionen har ännu inte lagt fram något fullständigt förslag. Därför jobbar vi den här veckan i EU-parlamentet med att se till att vi får säkerhetsregler. Vi gör en resolution. Och i vår grupp, Liberaldemokraterna, i ALDE-gruppen, så föreslår vi inte bara som kommissionären vill ha stresstest som handlar om teknik och geografi, utan vi vill också ha om säkerhetskulturen och multiplicerade risker, alltså regn plus fågel plus mänskliga faktorn, eller som i Japan, jordbävning, översvämning plus mänskliga faktorn. Vi vill också att man omförhandlar Euratomavtalet och därför att det är 50 år gammalt och det behöver moderniseras. Och vi vill också att IAEA ska ha regler för tuffare regler när det gäller säkerhet för hela världen. Men vi vill ha europeiska standards och mest av allt, vi vill att det ska vara transparens, att regeringarna ska berätta vad stresstesterna leder till och att det här ska kollas av kommissionen. Så vill vi för att det ska bli säkert.